Hejsan, hejsan! Hej Robin! Allting bra? Jättebra! Ja. Nu är vi klar precis med första delen av Sockertoppen. De unga har just åkt hem nu då. Sockertoppen del 1 ska vi säga, 10-13 år, barn och ungdomar. Så det känns jättebra och kul att vi har fått fin besök av dig också. Och de andra kommer imorgon? Jajamensan, då vrider vi tillbaka klockan och så kör vi ett varv till med de äldre sockertopparna då, 14-17 år. Och då får du ladda upp ikväll nu då ordentligt, så du orkar med det med. Ja, jag håller på, jag ska vila rösten lite grann och hoppas att mina ledare också gör detsamma. Ja, precis. Men jag tänkte ställa lite frågor till dig. Och då tänkte jag börja med att kolla vad du tycker är absolut värsta med att ha diabetes är. Ja, det är väl framförallt då jag som håller på mycket med träning och tävling. Om man är ute på läger och tävlingar med de här kompisarna som inte har diabetes. Och så ska man iväg och tävla, kanske sitt livs viktigaste tävling. Och så kommer man dit och så brukar man ta ett blodsocker och det är dags för start om en halvtimme och så ser man att det står ett mardrömsscenario high på mätaren. Då känner man ju såhär bara, nej, vad är det som händer? Hur kan det gå så här? Och så är det har det fryst i slangen eller så har det blivit något fel på kanylen eller så har det blivit något fel på något annat. Är det värre om du står high än om du står low? Ja, det är nog pest eller kolera. Ja, det är lite så, va? Ja, men nej, det finns nog inget som är värre där. Och, ja, då är det väl kanske i och för sig lite värre om det är riktigt low, alltså man är på komastadiet. Men... ja, då är det svårt att tävla, I tävlingssituationen är det svårt också att få den, för det är så mycket adrenalin i kroppen tycker jag. Så i den typen av tävlingar som jag har tävlat i hittills i min karriär så har det handlat om sprint och inte så många minuter utan mycket adrenalinpump och adrenalinet har höjt blodsockret så man har ofta slitit med ett högt blodsocker. Mm. Ja. Om du skulle säga, eller om det klart det finns, vad är det bästa med diabetes? Ja, det finns ju mycket positivt nu då vi har hållit på att träffa andra barn och ungdomar här med diabetes, så är det ju fantastiskt roligt. Man lär känna fler människor med samma dilemman eller samma problem som en själv. Och det är ju det som är så himla roligt att få den känslan att man träffar andra som har samma problem. Man utbyter erfarenheter och man lär sig lite grann av varandra. Och det tycker jag är väl någonting som är väldigt positivt. Att man blir som en samhörighet. Man har en samhörighet och är som ett lag, alla vi som har diabetes, och det tycker jag har varit en av känslorna som har varit starka på det här lägret här den här veckan. Vad härligt. Det är ju skönt att man för en gångs skull är normal, eller vad man ska säga. Man är ju inte onormal för att man har diabetes, men helt plötsligt så är man ju en i mängden istället för vad den som sticker ut. Kan man lite grann så kan man väl säga. Ja. Fick din diagnos när du var 16 år gammal. Ja. Och då sa din läkare till dig att du inte fick träna mer på det sättet som du gjorde. Ja, det var ju en liten... det blev en rejäl uppförsbacke om man säger så då, i skidkarriären där. Jag hade en vecka innan jag fick veta att jag hade diabetes så vann jag junior-SM på 10 km i fristilen i Ljusdal 2002. Så det var... då var man ju uppe bland molnen och gick och var hur nöjd och glad som helst. Och så sen... en vecka eller om det var två efter det här då fick jag höra att jag hade diabetes och det var ju en himla omställning och man kom in där inslussad på sjukhuset och man tränade ju ganska hårt redan på den tiden och då fick man höra av den läkare som jag hade då att 30 minuter motion per dag tyckte man var lämpligt och det var ju inte riktigt vad jag hade sett fram emot om jag skulle bli världens bästa skidåkare. Jag ville ju träna stenhårt och 5 timmar om dagen och Per Elofsson, han var ju ute och tjafsade i blötmyren 5 timmar om dagen liksom, så då håller det inte med 30 minuter igång utan... Oj. Då håller det inte med 30 minuter igång och sådär utan då måste man ju träna mycket och så. Så det var ju en liten omställning om man säger så då. Men, pö om pö så lärde man sig mer och mer om sjukdomen och jag hittade ett koncept som gjorde att det gick att börja träna med diabetes och hitta ganska snabbt att man måste sänka basaldoser och man måste höja basaldoser ibland och lite såna här grejer och då tyckte jag att jag fick till det ganska bra efter ett tag och 2 år senare så vann jag junior-VM på längdskidor och så det var... Du kände sig skönt att motbevisa din läkare? Ja, då fick man ju som ett kvitto på att det funkar ändå att åka skidor ganska fort trots diabetes. Ja.
Har du pratat med din läkare eller den läkaren någon Nej. Gång efteråt? Nej, Nej inte. Vad är det största utmaningen skulle du säga idag att träna så pass som du gör med typ 1 diabetes? Den största utmaningen måste väl ändå vara att försöka ligga bra i blodsocker. De som är normala, de som inte har diabetes, de har ju ett stabilt blodsocker mellan 4 och 8, och det är det som är min strävan egentligen varje dag, att försöka ligga mellan de värdena för att återhämtningen ska vara densamma som mina konkurrenter, att man ska kunna vara lika trimmade som dem då det är dags för träning och tävling. Och det är ju den största utmaningen egentligen, att försöka hålla sig inom den zonen. Liksom. Och gör man inte det, då är man lite slagen på förhand kan man ju tycka. Då. Eller står man på startlinjen med ett blodsockervärde över 20, då är man ju ungefär som den här skylten då, fallfärdig. Nu, nej. Jo, hej då! Är man fallfärdig. Så att nu kör vi vidare. Stenhårt. Då var vi. Jag vet inte. Vi pratar om träning och diabetes. Jo, har du någon gång fått avbryta en tävling eller ställa in en tävling helt på grund av dåligt blodsocker? Nej, det har jag inte gjort. Har inte det? Nej. Det är ju bra jobbat. Man är dum nog kanske ändå. Det finns många tävlingar som man skulle kanske avbrutit för hälsans bästa, men då är man ju så, man är ju lite twistad i huvudet och så. Vinnarskalle. Så då blir det så att man fortsätter ändå. Ja, det är klart. Du jobbar eller tränar eller håller på med någonting i alla fall som heter Changing Diabetes. Vad är detta? Ja, Changing Diabetes, det är ju, kan man säga att det sockertoppen är för barn är Changing Diabetes för de vuxna. Det är till för att inspirera andra idrottare och människor att man inte ska, att man kan trots att man har diabetes. Så vi är till för att försöka inspirera och visa andra att det går att åka exempelvis skidor hyfsat fort ändå trots att man har sjukdomen diabetes. Just nu till vintern kommer jag satsa på långlopp och då kommer jag tävla för Ski Team Novo Nordisk is Changing Diabetes. Kommer okay. vi den sloganen vara. Och målet till vintern är ju att konkurrera i långloppsvärldscupen. Kan man väl kalla det, Ski Classics heter det. Så och vara med där och visa att ingenting är omöjligt trots sjukdomen diabetes. Och med i laget just nu är det väl inte så många, men det är en forskningsstudie där vi har 8-10 pers kanske med diabetes som kommer att genomföra öppet spår. Ja, jag tänkte just fråga, kommer det bli någon Vasalopp där då? Precis, så det kommer bli öppet spår på Vasaloppet där man vi kommer ha 2 stycken läger, träningsläger tillsammans där vi tävlar och tränar tillsammans och vi har bra läkare, bra dietister och bra folk runt omkring och ett starkt företag i ryggen som stöttar oss till 100% där. Så det är en riktigt bra grej som jag tror kommer sprida sig enormt de kommande åren. Roligt. Ja, det känns jätteroligt. Du blev ju nyligen pappa. Ja. Grattis. Tack så mycket. Är det någonting som diabetesen påverkar på något sätt? Ja, hon heter ju Vilda Rosa Bryntesson då, den här lilla tösen. Hon är ju bara 11 veckor gammal än så länge, så att än så länge så har jag inte stött på några hinder, utan det har ju bara varit en fridfull och härlig tillvaro kan man säga. Så, men man är ju ändå lite orolig att det ska att hon ska få diabetes och sådär kanske, eftersom diabetes är genetiskt och sådär. Men än så länge har det gått väldigt bra och det är ju helt fantastiskt. Och om det skulle vara så att hon fick diabetes så får väl hoppas att hon ska få några stalltips från farsan eller sånt. Om det fanns någonting du kunde säga in i kameran till alla osäkra unga diabetiker i Sverige där ute, vad skulle det vara för någonting då? Ja, jag kan ju börja med att säga att det jag har på hakan här, det är inte ett sugmärke, utan det är från våtdräkten i helgen där jag var med på ett triathlon och körde. Och jag har inte lärt mig det med smörja att man ska få lite skavsår och sådär, men det är ju nummer 1. Och nummer 2, det är ju att man ska våga. Jag har gått på väldigt många miner genom åren. Och man, för att testa sig fram så måste man våga och testa olika gränser. Och det finns ju, så vitt jag vet, inget facit. Man kan inte googla på facit vad det gäller diabetes. Utan det gäller att testa sig fram och lära känna sin egen kropp. Och läsa dess signaler, för då kommer det gå riktigt bra vad det gäller diabetesen.
Toppen. Tack så mycket för att du tog dig tid. Sockertoppen skulle jag säga.